Åh jävlar! Let's go! Nu kör vi! Jag har aldrig kört innan, jag kommer... Okej, det är ju så kört alltså, så är det ju. Åh jävlar! Åh! Tryck på B, tryck på rund, tryck på rund! Åh jävlar, vad är det som händer? Jag sticker ju iväg. Man trycker ner pilen. Man trycker ner spaken menar jag. Vadå trycker ner spaken? Vänster spaken trycker ner. Där, nu! Nej! Vänster spaken! Vänster spaken trycker ni ner. Haha, jag fattar inte. Åh, oh, jävlar! Du kontrollerar ju! What? Vad händer? Nej! Nej! Ah, det går inte att styra. Vad gör jag för något? Styra alltså. Shit, vad svårt det var. Åh, vad snabbt det går! Jag kan... Nej, det går inte. Nej, nu allihopa. Man råkar ju helt fan inte svara ändå ju. Man råkar ju boosta ibland. Vem är slick i två nu då? Jag. Ja, den är ju sjuk. Jävlar vilken boost alltså. Men nu kan man ju boosta här ja. Alltså kolla den här väggen. Ja, fast man har ju inte hur mycket boost som helst. Wow! Oh shit. Kom igen. Det är man byter. Vi kvar. Boostar! Wow, mittenknappen, stora knappen. Kom igen! Åh, oh, alltså varför är det så små boost hela tiden? Holy shit! Nu. Så ja. Okej, okay, jag måste... Jag ligger upp och ner. Det här är ju sjukast. Jag ligger upp och ner, Anton, du är med! Ah! Nej! Du boostade hela vägen, det gjorde inte jag. Åh, oh, Jonka! Man skulle ligga upp och ner. Man skulle ligga upp och ner. Vad gör jag? Kom igen! Vad händer? Vad är det? Sunna är sämst! Nej! Nej! Kom igen! Nej, vad händer? What? Varför sprängde jag? Kom igen. Nu kör vi. Nu resetar man. What? Nej, jag är fortfarande... Yes, jag är igång här. Kom igen. Yes. Vart ska man? Vilken sjuk man. Jo, vad svår den är. Aj. Man oss i den liksom. Vart ska man? Yes, jag klarade den. Okej, kör nu då. Gasa nu. Trekant håller du in. Åh jävlar, vad sjukt. Man kör ju. Wow. Ajajajajaj. Okej, man flyger högt så in i bomben sen. Yep. Alltså ni vet. Varv två nu också. Åh jävlar. Vadå, är det två varv? Två varv. Ja, men det är ju inte okej. Okay. Jävlar, vad svårt det där var. Jag ser dig framför, Jonkan. Eller ja, du är långt framför mig. Någon som har kört ner. What? Nej! Ja, nu varv två av två, ja. Ja, det här är ju det sjukaste målet. Det här är ju riktigt. Vad jag. Vad svårt det här är alltså. Det här är ju sjukt. Bilen är ju helt jävla CP ju. Amen. Oh shit, vilket hopp. Det här är bara galet. Det här är mad. Shit, vad den här är svårstyrd alltså. Man ska undvika boosten. Oj, det var någon som flö. Alltså det där är det sjukaste någonsin. Det var alltså. Det som droppade ifrån höga precis. Det var jag. Ja, jag såg det på långt håll bara komma flygande i himlen. Ja, det var så sjukt det där alltså. Ja, är du i mål eller? Nej då, nu är jag på väg upp mot den långa väggen igen. Ja, jag kommer bakom dig här en bit bak. Men ibland funkar inte boosten. Nej då, men när du är på väggen tror jag att det är automatiskt tror jag. Ah. Oj, är det just när du är på väg upp på väggen nu? Ja, nu kör vi. Nu jag åker vi. Jag är inte långt efter dig. Nu jag åker vi. Ja. Nu är det inte överens skulle du veta. Jag kommer kunna komma ikapp alltså. Kom igen, kom igen. Vad är det jävla bobblingklot? Åh. Nu åker vi. Kom igen, nu måste jag se vart vi ska. Alltså den här trippy tunneln alltså. Åh shit, vi klarar det så enkelt första försöket. Nej, det gör jag också dock. Har du Jonkan? Åh, så ja. Nej du Frolle. Jag mål in här nere nu. Åh, vad snyggt! Frolle, nu är det tajt. Vart ska jag? Åh, nu är det hoppet här, Frolle. Ja, det är det sjukaste. Kom igen då, boosten. Ge mig boost. Jag måste rätta upp min bil! Nej, jag missar ju! Nej! Varför boostade jag rakt upp för? Jag sprängdes! Fan! Jag måste respawna jag med. Åh, bra. Kom igen nu. Jag flög alldeles för långt. Jag flög snett. Nej, jag måste flippa bilen. Är du i mål nu, John? Nej, jag är i luften nu. Okej. Okay. Åh, nu flyger jag här. Ser dig! Nej! Jag kommer före! Nej! Nej! Eller? Nej! Nej! Kom igen! Nej! Yes! Åh! Shit, där är jag i mål. Vi är inte ens tvåa
nu eller? Jag vet inte, jävlar vad svårt det där var alltså. Jag är trea just nu. Ja, nu kör vi, race 2. Ja, race 2. Välkommen till G2A. G2A.com. Alla kör en O-series. 15% rabatt på de senaste spelen. Okej. Oj, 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 oj. Oh, jag fick ingen boost, men det är okej. För vi har sån där... Jävla snygg den här bilen var alltså. Bara grön färg nu när jag gör. Aj, Suno! Du trodde alltså. Nej, nej. Jag visste inte vad man ska... Nej, då förhållet! Nej! Aj, ja! Jag hjälpte dig. Fan, Max, är du grönt nu också? Ja, jag är ju grön. Jag som tutar så mycket. Ja, jag har kört grön hela tiden. Min favoritfärg, ja. Hallå. Men du får sluta med så. Oh, nej. Watch out! Watch Anton! Dra! Vad vill du mig? Ah. Ah. Ja, det är jag som åker och, jag åker och tutar överallt vart vi än åker du. Ah, kom igen nu. Kom igen. Ja, ah, jag är ju trea ändå. Vem är som leder? Är det Ossi? Ja, oh, han är helt tyst. Anton åker ju bredvid varandra fridfullt bara, okej? Helt näpptyst, okay? Superfokuserad. Ah. Tänk inte på något annat nu, Anton. Åh. Oh. Alltså, jag har ju min tuta på spaken. Det tutar ju hela tiden så fort jag kör. Varför trycker du ner med spaken för? Ja, men för att jag är taggad på att komma framåt. Anton, vi krockar inte in i varandra. Aj, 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 aj. Vad är det som händer där framme? Men vadå, nej. Wow! Åh, jävlar, vilket hopp. Okej. Okay. Bara gasa. Det är bara gasa. Kom igen. Kör vi! Åh, boost! Åh, jävlar! Trippy! Vad fan, han kommer inte upp. Ja, okej, okay, det gjorde man precis. Ja. Hej då, Anton! Ja, du. Vadå, vad är det för varningstecken? Aj, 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 vad är det som händer? Aj! Oh my god! Sjukast, jag var på. Wow! Åh, jävlar! Nej! Nej, hej då, kaktor! Ah. Nej, nej! Såja, vi klarar den! Såja. Jag kan inte hantera sånt här. Och så ligger man sist, bara när man låg. Amen. Vart fan ska man nu då? Vad är det för fel på biljäveln? Bort med dig. Vart fan ska man där? Alltså, vad är det för trick? Men sluta, Ossi! Få fart då. Nej! Nej, Suno, vad flytar! Det där var så jävla... Vart ska man sen? Oj, vem är det som flyger av? Nej, nej, jag måste fan byta kontroll. Alltså, den här är ju helt sepig, alltså. Nej, vänta, va? Ja! Det finns ingen, ja, det finns ingen checka, eller vet du det? Checkpoint. Jag trodde det var en checkpoint efter. Så du är i mål, eller alltså, du har inte klarat den, Jonka? Nej! Åh, vad är det för golv? Jonk. Vart skulle man här? Åh! Vart ska man? Jag vet inte! Jag är inte klart spirrad. Nej, vad hände där? Jag tror att jag skulle ut på den där containern. Ska man inte ut på den där containern? Jo, man ska nej, det gick ju inget bra i alla fall. Man ska väl över allting, eller? Vadå, hur ska man komma ut på containern då? Ingen aning. Ah, ja. Jag vet inte. Okej, okay. Så ingen är först än liksom? Är vi... Nej, bra. Oh, nice. Jag har bytt kontroll nu för den andra är helt... Jag vet inte vad som händer alltså, det här är hur svårt som helst. Den här loopen går inte okay. bra heller. Snyggt, Ossi. Åh, klarar jag den? Klarar jag den? Nej! Okej, det här kommer ingen kommer komma i mål någonsin på det här. Det är det som är power. Det är ju det sjukaste. Det kanske bara var för custombilar, jag vet inte. Ja, det kanske. Ja, för jag klarar ju fan inte den här runden alltså. Men den här rondellen är ju kul ändå. Den ja, det här är fan omöjligt alltså. Kom igen då. Omöjligt, nej. Alltså jag flög ju över. Jag är också över. Men sen då? Ja, man ska ju landa på den där banan där uppe. Är det? Nej! Ja du, det är den. Du kommer ingen vart annars eller? Nej, man måste landa på den där banan. Vad fan är det här? Är det så? Vart är nästa checkpoint? Är den där uppe alltså? Det är på den där banan där borta, förbi allting. Nej. Ja, det är ju... Nej, vänta. Vad är det där för väg då? Nej, jag fattar. Den där loopen är ju skön som fan. Ja, jag fattar ingenting. Varför har alltså, man är ju så lost här, alltså. Nej, vad fan! Ja, vi kör om då. Hur fan ska man... Nej, jag vet inte, det är... Alltså. Grabbar, man ska hoppa på container. Ja, och sen flippa runt. Nej, men man kommer... Nej, jag kommer över! Nu vet vi hur man gör i alla fall. Jag är över. Ossi, ditt jävla kuk. Ja, men Ossi är ju dum. Han är skittråkig.
Jag är över! Jag kommer ju vidare till nästa checkpoint! Nej! Om jag inte glider av! Ah! Ja! Aj, aj, aj. Ja, Ossie, du är sämst. Du förtjänar inte att få vara med någon mer i gänget. Nej, jag ramlade inte. Oj. Så jävla arg, han kokar. Ja, vi kickar dig och tar in L22 istället. Alltså... Ah, fan. Ja, oh, men kul med kaktus, vi förstör! Dra åt fan. Oj, vänta. Nej! Ja, oh, kolla här då! Vem är bäst? Så, ja. Lugn. Ja, men jag, nej. För ni kaxar så mycket på mig hela racet och snackar om att jag var sämst. Så jävla kränkt. Men, du, men det var så där man skakade på väggen, eller hur? Ja, men man behöver inte flippa bilen, det gjorde inte jag. Ja. Inte alls. Nej. Jag bara tog fart. Jag späckar Suno nu. Han tar lite fart här, ska vi se. Vänder runt, åker efter. Inte åt det hållet. Suno. Mm. Du åker åt andra hållet. Jaha, okej. Ja, då så. Då förstår jag. Jag fattade inte bara, vadå åka på väggen? Vilket jävla håll? Jag visste, ah, det är så långa laddningstiden när man checkar. Vi ska kolla hur det går för Jonka. Alltså jag var ju riktigt nära att klara den utan att köra sådär. Ja, nu då, Jonkan tar rätt håll. Jajamän, där ja. Men Jonka, du måste ju vinkla upp i! Jag försökte ju! Men det var mycket lättare när man vickade upp på väggen faktiskt. Åkte åt rätt håll. Hur går det för Ossi då? Nej, han har lagt ner alltså. Han försöker i loopen här. Nej, han klarar inte. Helvete. Nu kör vi då, kom igen då. Ah, vad roligt det är att kolla på er alltså. Nej. Nej. Man klarar det. Vi ser då. Fan! Och så ser man Jonkan committed suicide där nere. Kack, du försöker kämpa upp bilen här, ser jag. Anton, nu står jag slipstream på dig. Men mer fart, Kack, du. Anton! Nej! Nej! Jag vill inte ens. Anton! Fan! Nej, det här är det sjukaste alltså. Ja, det här kartan var inte så kul. Nej. Det är jävla komplicerat alltså. Nu späckar jag Suno här, ska vi se. Späckar vi Suno? Nu kommer jag klara det här. Jag tror på dig, Suno! Yay! Yay! Känner ingen press i loopen. Jag kör en cool. Ja, den går ju den där också. Ah! Nu då? Kom igen nu. Nej, jag orkar inte byta. Det tar så lång tid att ladda mellan gubbar, så jag kör på dig. Bara... I'm with you to the break of dawn. Ja, men vad är... Kom igen då, kom igen då. Ja, du kan inte. Yes! Kom igen då! Klarar du den? Jag ligger uppe på den här banan där man ska vara. Ja, men då så. Då löser du. Hur kommer man upp nu då? Var ska jag få? Nej, kör ner till höger bara. Här? Ja, och så tar du fart i den där. Kom igen nu, kom igen. Ja, inte, ja du kan ju... Såja! Let's go! Det är sjukt att jag... Vad i helvete? Way! Är det mål i omkastan? Let's go! Jag håller på att åka den lilla banan nu. Ja, men då så är det... Såja, vad skönt! Det tog bara... 100 år senare. Ja. Men... Så, jag tror inte jag har fattat vad man ska göra. Nej.